till slut så kommer man väl dit. Vad vill jag egentligen göra i livet liksom? Förr kanske man fiskar en sväng per år i 10 års tid. Och nu får man åka iväg 3-4 minst i alla fall till fjällen. Vi har aldrig ätit frystorkat, utan det är alltid färska råvaror, och det tror jag är tämligen unikt. Enda nackdelen för mig är att jag måste bära maten, men det är väl ett pris man kan tänka sig att betala. Ser du att det flyter några ljusa sländor som är nere och doppar där? Om vi är med andra vänner eller om vi är mitt i vintern, så fisket kommer liksom osökt på tal. Det finns här en ingång i det, oavsett vad samtalsämnet är. Då kan man återkoppla till någonting inom fisket. Det bara kommer. Om det inte är bra fiske så tittar vi ut på kartan och 90% av gångerna är ju de ställena inte bra, men vi slutar ändå aldrig gå till dem liksom. Jag tror det är väl en sån här klassisk att hoppet är det sista som överger. Det är som att man tänker på det hela vintern, de här fiskeresorna, de man gör på sommaren. Det är den här typen av fiske i fjällen som är liksom huvudingrediensen i vårt fiske där definitivt. Det har mer gått till att man börjar laga sånt som man bara själv tycker är gott liksom. Och så får man nästan skita i vad andra tycker i slutändan liksom. Man kan inte bara göra konstiga grejer, men ju enklare desto bättre kan det ofta vara liksom. Dels så krävs det att man har det anlag för det givetvis. Men sen också ett väldigt, väldigt genuint intresse att aldrig vara nöjd och liksom ödmjuk inför att man inte kan allt. Utan hela tiden söka nya vägar i smaker och kompositioner och allting. Och där är nog Johan ganska unik i sin nyfikenhet. Det var väl lite tufft att flytta när man var 19 till ett annat land när man inte känner någon. Men sen blir det ändå att man kommer till den insikten att ta inte den här chansen, kommer jag ångra mig. Såklart att han har valt livsval för att vara där han är idag också. Liksom varit beredd att göra tuffa år, omge sig med duktiga människor som man kan lära sig också. När man har gjort ett sånt år där, då öppnas ju alla dörrar för att få andra bra jobb. Oavsett om jag bodde borta i 10 år så var Piteå alltid hemma. Allt ligger som på mellan 30 och 40 mil. Eller det har ju mycket närmare också med både Sorsele, Ammarnäs och så har vi hela Arjeplog, Jokkmokk, Gällivare, Kiruna. Så du har ju som tillgång till hela Swedish Lapland på ett rimligt avstånd. Just när man har fått den där fisken och hittat rätt fluga så tänker man att nu har jag knäckt på den, och så går den en halvtimme och så inser man att jag kan ingenting. Jag måste lära mig mer. Och det är väl en av tjusningarna med fisket, tycker jag. Att så fort du tror någonting så har du fel. Men så är det ju liksom på restaurangen nu. Man vill ju hela tiden framåt och gör det bättre och bättre. Det är väl ungefär samma driv där, att man
okej, nästa gång ska jag ta en ännu större fisk, eller nästa gång ska jag göra det där bättre. Och det är väl så man blir bättre på det också. Och det känns som att ska man bli bra på fiske måste man fiska oerhört mycket. Som enda receptet. Man kan inte ha tur jämt i fiske. Inte matlagning heller, tack. Nej, det går väl att jämföra på ett väldigt bra sätt. Vi brukar alltid ta med oss någon köttbit och lite rev alltid och liksom ha bra mat. Jag tycker att det på fjället Johans matlagningskompetens kommer fram som allra bäst. Oavsett om vi hackar en lök och steker lite bacon på morgon till att vi äter en hängvarad biff med rödvinsås, så lyser det liksom igenom att det här där bygger på kompetens som vi inte har med förutsättningar att göra. Och det tycker jag är häftigt. Och en extrem förmån att ha det på det sättet. Man har stött på mycket fantastiska människor. Som nu här i Mjekak att vi har fått fiska med Thomas som kan varenda sten och varenda stig och varit här somrarna i 30 år. De sista 15 åren har jag varit väldigt sen och beställt resan. Jag började ju på komma där i början på juni. Ibland händer det att jag beställt efter midsommar då. Ja, det är som att komma hem. Ja, jag började ju sommaren före då. Eller jag hade väl hållit på och gjort något kast emellanåt. Men då den sommaren i slutet på juli fick jag en kilo sarv i Trysilärna. Då var jag dit. Sen har jag tagit in honom att den är pimpelspö någon gång på vintern. Nej, det är något visst med det här. Det är ett gift. Och då sa min mamma då, som gillade mitt lockiga hår, att du får göra en tatuering om du inte snaggar av lockarna. Så han gjorde en tatuering, en öring på armen när han var 13. Då tänker jag att det här är en bra fiskekompis. Jag tror att alla som fiskar behöver den här fiskekompisen som man kommer iväg med på det sättet. Jag tror att det är liksom essentiellt för intresset. Man säger inte nej till fiske man kan åka på. Exakt.